Sarre kan lyfta in bollen. Vad händer här? Här kommer 1-0! Här kommer 1-0 via Melker Widell. Efter väldigt fint inspel. Ja, jag ska ju korrigera mig. Det är Sarre som skickar in bollen, ingen annan. Men Widell gör... Oj då, det är en bra passning! Och 1-0! Klubbens karriär. Och det är klart att laget har förhoppningar att komma tillbaka till allsvenskan. Och kanske... Och fasthållning. Kan man ju tappa den där helt ohotad. Bra vändning här. Kan det bli en möjlighet för Jebara? Ja, det... Åh, det där är Melker Widell och det där är riktigt fint. 4-4. Widell. Han tar sig förbi, in i straffområdet. Han tar sig hela vägen. Nickas undan. Här för Melker Widell. Försökte hitta ett instick. Sofia. Blir avväpnad, ingen åtgärd från domaren. Nu lägger Sofia ner. Jag vet inte om jag har tidigare. Vänta med den här första. Det här gör de bra. Landskrona. Widell. Melker Widell kan få med sig den här bollen. Han räddar den kvar i spel också. Går en mot Moro. ÖSKs form starkaste mittback. Och här är Kossi Asare. Kofi Asare. Max Nilsson kämpade väl. Melker Widell. Oj, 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 Melker. Johan Rapp. Ja, han gör det där strålande bra. Han är härlig att se. Widell. Melker Widell, det var njuta när han sätter fart. Fick han bollen lite för långt ifrån sig, ta tillbaka den ändå. Engel. Oj, det där är fint. Och här kommer Melker Widell. Och så är det... Det var 2200 biljetter sålda för en tid sedan. En kort tid sedan. Här kommer möjligheten kanske. Det är Melker Widell som...